bra her, Jørgen. Her ja, her har vi backhopsbacken og allting. Ja, da tar vi det her da. Hva vi elsker dette programmet helt fram i Falun. Tjena, hoppsan, heisan. Velkommen til VM-magasinet Helt Ram. Gi litt Falun. Et VM-magasin på internett. Vi i Falun, Robin Bryntesson. Ja, det vi. Det og det hur lekkert som helst. Det stas. Og i morgen begynner ski-VM for alvor. Men hva skjedde egentlig i går, Robin? Ja, det vart et litet spøk som tog av lite grann, kan man minst sagt säga. Har du ställt i stand nå? Härligt att du dunkar ner en NRK-reporter och tack för senast. Ja, vet inte. Det syns gärna nog. Det är bra. Bra start på VM och Brynte har ju aldrig varit helt stö. Rosa hår och misslyckad karriär tyder på att han inte är i vater. Det är mig. Det är dig. Det är mig. Sån är du. Sån ja. Vi kan ju se på någon avisförsidor. Vi trodde jo litt på det da. Ja, de gjorde det. Ja, vi tok det på alvor, det må vi si. Ja, NRK-reporter lagt i bakken av svensk langrennsløper. Men hvorfor gjorde vi det, Robin? Ja, om vi skal være helt ærlige, så var det jo et PR-trikk som vi prøvde å få dere til å titte på det ni gjør nå da. Og nå ser du jo på, så det må jo ha fungert. Men Robin, hvem egentlig du? Ja, jeg en skidåkare som kom fra Rossøen i Sverige. Ja, men du kaller deg selv en skidåkare, men... Ja, du, altså, du har jo en verdenscupseier, har du ikke det? Jo, ja. En. Men den begynner å bli ganske lenge siden, gjør du ikke det? Ja, jeg begynner å bli gråhåret nå og så der, så. Nei, gjør ikke det, eller vet du, du har rosa hår, så ja, du gjør ikke det. Men hvorfor du ikke på landslagring? Kan du ha noe med at du driver med litt for mye av det her? Nei, det tror jeg ikke. Oi, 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 det er Robin Bryntesson. Nei, nei. Heng med! Försiktig kyss på kinden nu bara. Och Robin må bli... Men fy fan! Åh, skäms. Ja, det är kanske lite på grund av sånt som det här att Robin Bryntesson inte längre är i världstopp. Da! Imorgon startar ski-VM för allvar och vilken övelse vi har. Och den bästa på hela mästerskapet, sprint. Sprint för kvinnor och män, men idag kom nyheten. Sveriges fargeklatt, min store helt. Nei, ikke visst det helt. Fargeklatten Emil Jönsson är skadad och kan inte delta. Det var kjipt. Ja, det var riktigt riktigt tråkigt. För att vara ärlig, är det inte lite väl mycket drama runt den fyren där? Nej, tycker jag inte. Ja, det jag syns alltid varje gång han deltar så är det ett land antingen faller han eller så är han sjuk eller så är han skadad, alltså. Jag syns det börjar bli ganska mycket då. Idag har jag satt mig ner och lagt en liten kompilation av några av de artigaste klippen jag vet om Emil Jönsson. Så där Jönsson självföljligt i trubbel. Det er russeren som følger Emil Jönsson. Jeg kunne knappt røre meg når jeg kom i mål. Jeg har ramlet så mange ganger, det har gått så dårligt mange ganger. Det er slutt for Emil Jönsson. Det som er grejen med Jönsson det är att ju mer skadad han brukar vara, ja, desto bättre brukar han vara. Jag brukar säga att han är för stark för sitt eget bästa och det är ju någonting, ja, som ni inte behöver vara oroliga för i Norge i alla fall. Ikke imorgon, man ska inte vara med en gång. Ja. Vi ska ta en extra titt på guttas sprint. Vem är som kommer att vinna? Det har varit mycket skriverier om den här sprintbanan. Den har gjorts om flera gånger, men när man körde tidigare år på Skandinaviska cupen då var det ju Ola Wiggen Hattestad som vann den och ja, han blir farlig imorgon. Brandstad blir farlig, men jag tror på Theodor Pettersson. Vad med Jönsson då? Nej, det var kul. Fra spøk til alvor. Du har kanskje hørt om blekspruten Paul, oteren Hans Wilhelm, dåder Jonas. Rottan Rolf? Ja, han har jeg hørt om. Vi har funnet et orakel av et dyr. En spåmann, kan du godt kalle han. Et spådyr av ypperste rang. Gjennom hele denne serien skal vi ha med oss Dalahesten fra Falun. Her hans tips på hvem som vinner morgendagens sprint. Thomas Bing. Thomas Bing? Ja, det er en skrell. En riktig skrell i sånt fall om han vinner. La meg være ærlig, jeg har knapt hørt om han. Hvem er han?
Men han är en ganska duktig skidåkare, framförallt i klassisk sprint. Men om han ska vinna här imorgon, jag tror han får vara nöjd om han ska ta sig förbi prologen faktiskt. Ja, för det var ju ett lite spännande tips, synes jag. Alltså, Dalahästen är ju, vet ju bäst. Så vi får ju bara stole på det. Men det jag syns var festlig, såg du det jag så? La oss se en reprise här. Se hvordan den dytter rett Petter Northug. Prøver Dalahästen å fortelle oss noe her? Vil det bli noe dramatikk rundt Petter Northug i morgen? Ja, det skulle kunna bli. Han är ju, du är inne på drama queen, så han kanske en sån han då. Men uansett, Thomas Bing, nummer 78 i verdenscupen, født i 1990, kjernekar. Ja, en riktig hårding. Han är stark som en gris. Ordentlig fin fyr. Og dermed runder vi av vårt aller første helt ram i Litt Falun-program. Jeg håper du ser mer på oss gjennom hele VM. Vi er på internett. Internett håper jeg du har, siden du ser på allerede nå. Så, Fiskenett har vi hjemme i alle fall, om man skal ha det. Fiskenett? Ja. Hva mener du med? Man skal ha det, kan vi... Altså om du går ut og fisker med? Ja, precis. Ja. Det er mye torsk i Norge, så... Snakker om noe litt annet her. Uansett, godt VM. Heia Thomas Bing. Takk for i dag. Ja, det går bra. Tar du bordet? Ja. Hei, hei. Thomas Bing er jo Thomas bra. Bing, han er riktig bra. Ja, han er ikke det. Bra, her er det ikke. Her ja, her har vi backhoppsbacken og allting. Ja, da tar vi det her da. Hva vi elsker dette programmet helt fram i Falun! Tjena, hoppsan, heisan, velkommen til VM-magasinet Helt Ram. Gi litt Falun, et VM-magasin på internett. Vi er i Falun, Robin Bryntesson. Ja, det er vi. Det er og det er hur lekkert som helst. Det er stas, og i morgen begynner ski-VM for alvor. Men hva skjedde egentlig i går, Robin? Ja, det ble et litt spøk som tog av litt, kan man minst sagt si. Ja. Har du stelt i stand nå? Herligt att du dunkar ner en NRK-reporter och tack för senast. Ja, vet inte. Det syns gärna. Det är bra. Bra start på VM och Brynte har ju aldrig varit helt stö. Rosa hår och misslyckad karriär tyder på att han inte är i vater. Det är mig. Det är dig. Det är mig. Sån är du. Sån ja. Vi kan ju se på någon avisförsidor. Vi trodde. Skäms. Ja, det er kanskje litt på grunn av sånn som det her, at Robin Bryntesson ikke lenger er i verdenstopp. Ah! I morgen starter ski-VM for alvor, og hvilken øvelse vi har. Og den beste på hele mesterskapet, sprint! Sprint for kvinner og menn, men i dag kom nyheten. Sveriges fargeklatt, min store helt. Nei, han er ikke min store helt. Fargeklatten Emil Jönsson er skadet og kan ikke delta. Det var kjipt. Ja, det var riktig, riktig tråkigt. For å være ærlig, er det ikke litt veldig mye drama rundt den fyren der? Nei, det tykker jeg ikke. Ja, det, jeg synes alltid, hver gang han deltar, så er det et eller annet. Enten faller han, eller så er han syk, eller så er han skadet. Altså, jeg synes det begynner å bli ganske mye da. I dag har jeg satt meg ned og laget en liten kompilasjon av noen av de artigste klippene jeg vet om med Emil Jönsson. Og der Jönsson, selvfølgelig i trøbbel. Det er russeren som følger Emil Jönsson. Her er hans tips på hvem som vinner morgendagens sprint. Thomas Bing. Thomas Bing? Ja, det är en skräll. En riktig skräll i sånt fall om han vinner. Låt mig vara ärlig, jag har knappt hört om han. Vem är han? Men han är en ganska duktig skidåkare, framförallt i klassisk sprint. Men om han ska vinna här imorgon, jag tror han får vara nöjd om han ska ta sig förbi prologen faktiskt. Ja, för det var ju ett lite spännande tips, synes jag. Alltså, Dalahästen är ju, vet ju bäst. Så vi får ju bara stole på det. Men det jag syns var festlig, såg du det jag så? La oss se en reprise här. Se hvordan den dytter rett Petter Northug. Prøver Dalahästen å fortelle oss noe her? Vil det bli noe dramatikk rundt Petter Northug i morgen? Ja, det skulle kunne bli. Han er jo, du er inne på drama queen, så han kanskje er en sånn han da. Men Jonas, jo, litt på det da. Ja, de gjorde det. Ja, vi tok det på alvor, det må vi si. Ja, NRK-reporter lagt i bakken av svensk langrennsløper. Men hvorfor gjorde vi det, Robin? Ja, om vi skal være helt ærlige, så var det jo et PR-trikk som vi prøvde å få til å titte på det ni gjør nå da. Og nå ser du jo på, så det må jo ha fungert. Men Robin, hvem er egentlig du?
Ja, jag är en skidåkare som kom från Rossön i Sverige. Ja. Men du kallar dig själv en skidåkare, men ja, du, alltså du har ju en världscupseger, har du ja, det? Jo, ja, en. Men den börjar bli ganska länge sedan, gör du det? Ja, jag börjar bli gråhårig nu och så där så. Jag gör inte det, vet du, du har rosa hår så ja, du gör inte det. Men varför du inte är på landslaget längre? Kan det ha något med att du driver med lite för mycket av det här? Nej, det tror jag inte. Oj, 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 det är Robin Bryntesson. Nej, nej. Häng med! Försiktig kyss på kinden bara. Och Robin må bli. Men fy fan! Jag kunde knappt röra mig när jag kom i målet. Jag har ramlat så många gånger. Det har gått så dåligt många gånger. Det är slut för Emil Jönsson. Det som är grejen med Jönsson det är att ju mer skadad han brukar vara, ja, desto bättre brukar han vara. Jag brukar säga att han är för stark för sitt eget bästa och det är ju någonting ja, som ni inte behöver vara oroliga för i Norge i alla fall. Ikke imorgon, då ska han inte vara med en gång. Ja. Vi ska ta en extra titt på guttas sprint. Vem är det som kommer att vinna? Det har varit mycket skriverier om den här sprintbanan. Den har gjorts om flera gånger, men när man körde tidigare år på Skandinaviska kuppen då var det ju Ola Wiggen Hattestad som vann den och ja, han blir farlig imorgon. Brandstad blir farlig, men jag tror på Theodor Pettersson. Vad med Emil Jönsson då? Nej, det var kul då. Fra spøk til alvor. Du har kanskje hørt om blekspruten Paul, otteren Hans Wilhelm, dåder Jonas, rottan Rolf. Ja, han har jeg ikke hørt om. Vi har funnet et orakel av et dyr. En spåmann, kan du godt kalle han. Et spådyr av ypperste rang. Gjennom hele denne serien skal vi ha med oss Dalahesten fra Falun.